Hallå på er! Ja, då var jag tillbaks. Hur har ni med hockeysuget? Har ni börjat jobba än eller? Ja, hockeysuget är ju otroligt efter det här Beckis-grejen. Ja, ni vet att jag sa det i juni. Jag tar åt mig äran igen där. Men jag tänkte göra så här idag. Jag sitter här i Nellys nya gamingstol. Men jag tänkte dra laguppställningen som jag tror att den kommer se ut. Och som jag hoppas att den kommer se ut. Och som vanligt, det här är min personliga uppfattning. Så ni får inte ta illa vid er. Men som vanligt, tryck en sån om ni tycker det är bra. Skriv gärna en kommentar. Vad tycker ni? Har ni andra förväntningar på lag och så här? Det drar igång snart. Men häng med! Ja, man är ju som sagt jäkligt sugen på att det ska dra igång nu. Jag hörde något om att säsongsbiljetterna var nytt rekord och ja, vi köpte ju som sagt för några veckor sedan ståplats till Thomas, mig och Nelly då, så vi kommer vara där den här säsongen. Nej, man är riktigt förväntansfull. Men jag tänkte dra laget som jag tror att det ska se ut och inte mot svarta mot vita såklart, men vilket lag de kommer ställa upp mot Timrå och sen som laget som jag hoppas att så de kommer prova och köra. Nu har vi ju sett en del på träning. Det finns säkert många av er som har sett mer än vad jag har gjort på träning på plats i Gävle. Får ni gärna skriva det här om ni har andra sett något annat. Men jag tänkte jag börjar på målvaktssidan då. Och där har vi ju då ganska glasklart att Delia kommer vara första målvakt och Klara kommer vara andra målvakt. I alla fall till början. Det känns väl naturligt och så får vi se Klaras säsong där i Färjestad. Den var inte så bra men det var väldigt bra när han var i Brynäs. Så vi får väl hoppas att han kan vara backup och komma in och göra några bra matcher och kanske faktiskt komma igång från den. Det är målvaktssidan. Sen om vi hoppar till backparen. Och nu tar jag de backparen tredje och jag tar dem längst bak och så neråt då. Och som jag tänker först så är det ju då Axel Andersson och sen den här Norlinder. De tänker att det blir tredje backpar. Jag vet inte det. Axel tyckte jag var bra förra året. Norlinder som jag har sagt förut, han kommer från en förlorarsäsong. Men jag tror att han kan bli bra. Men jag tror att det kommer bli så. De kommer köra in på tredje backpar där. Sen om man går till andra backpar. Då tänker jag mig att Kinnvall och Hägg kommer vara där. Dels Kinnvall, han är ju lite playmaker sådär. Och sen så Hägg kommer in med muskler där. Och jag tror att det kan bli bra. Det är andra backpar. Jag tror det blir jättebra. Hoppar man sen då till första backpar så är det ju då Kempny och Jos kvar. Jos hade vi jättehöga förväntningar på förra året, det blev inte så bra. Men han har kapacitet i sig. Och de känner varandra sedan innan, så jag tror Kempny och Jos kan bli jättebra där. Även i powerplay tror jag de kan bli bra. Men så de tror jag kommer köra ihop. Hoppar vi sen då till kedjeformationerna. Det här är ju väldigt intressant för väldigt många forwards. Och vi börjar då med fjärde kedjan. Och jag tror att den kommer starta med Wessel, Skott och sen faktiskt Lindblom där. Lindblom är ju kanske inte en fjärde kedjespelare så, men jag tror att som det ser ut nu på konkurrensen så tror jag att det är de tre som kommer börja. I den här kedjan kommer säkert också de andra hoppa in, Revik och Pettersson och de här och Hillström. Alla de kommer hoppa in där och byta lite. Nu vet inte jag om Trevigno är skadad, men ja, det får vi återkomma till. Men jag tror att de kommer hoppa in där lite då och då. Men basen blir de tre. Sen när vi hoppar till tredje kedjan då, där tror jag det blir exakt som förra året. Jag tror det blir Öhlund, Trevigno och Kopacka. Jag tror den kommer att bli bättre än förra året, men de var ju ett hot hela tiden. Kanske inte i slutspelet så mycket som inte i finalen i alla fall. Men jag tror de kommer vara samma. Återigen där Trevigno får vi se om han är skadad. Jag vet inte om det är så, då kan väl någon av de andra gå in där så länge Revik och de här. Pettersson, jag vet inte. Sen då kommer man till det riktigt gottiga nu då. Om vi tar andra linan. Det här är ju bara smörgåsbord. Helt otroligt alltså vad det här ska bli. Så spännande. Men jag tänker mig att Larsson, Silverberg och Fjällby kommer in där. Och då tittar man då på första linan som var förra året. Det var ju då Larsson, Silverberg och Indrasis stora delen av säsongen.
Här kommer då Fjällby in som är en riktig speedkula och kan verkligen få fart på det här. Larsson lite playmaker och Silverberg har skottet. Det här kan bli en riktigt vass formation. Superhäftigt att se var Fjällby står också. Kommer man sen då till första linan, ja. Ni som har koll på läge vet ju vilka som är kvar. Ja, första linan då. Då har vi ju Bäckström på centerposition såklart. Och sen så blir det ju då Rödin och Bellows. Några har sagt Bellows, man vet inte. Men jag tror faktiskt att det är en riktigt bra spelare. Han har själv sagt att han har ett jäkligt bra skott. Då har vi playmakern där som är Bäckström. Och sen så har vi då Rödin som gjorde en jättebra säsong. Kanske sin bästa förra året för han var helt så. Han tar ansvar, han kämpar. Alltså det kommer bli så bra kedjor det där. Så ungefär tror jag att laget kommer se ut. Det är ju helt otroligt vilket lag. Alltså när man tittar på det på papper liksom. Shit, det här kan bli bra. Sen vet inte jag, det ryktas ju om att det är en back på väg till in. I alla fall något på lån eller något sånt tills Bertilsson kommer tillbaka. Men det får vi väl se vad det blir. Men ja, vilket lag. Jag tror att ungefär det här laget kommer att ställa upp med nästa vecka mot Timrå. Och enligt Nelly så går den på TV4. Jag vet inte om det är så, men jag tror det. Och då, det blir så intressant att kolla. Kanske någon av er som ska dit. Jag vet inte. Ja, det var bara det. Det var mitt lag. Ni får gärna skriva andra kedjeformationer här nere och kommentera. Och hur mår ni? Hur mår ni så här när nära det är nu? Alltså en månad, lite drygt. Det börjar närma sig. Så häftigt. Återigen, jättekul att ni tittar och jättekul att ni likar och kommenterar. Så fortsätt gärna med det, och du som inte prenumererar, gör gärna det. Så ses vi snart igen. Ja, just det. Vi kommer köra live den här. Det har jag hintat om förut, men vi kommer köra en live och det blir när vi tippar SL då. Vi vet inte riktigt när det blir om 2 eller 3 veckor, men någonting sånt. Så det återkommer vi med. Men ni får ha en fortsatt trevlig helg, jag vet inte vad det är. Så ses vi snart igen. Hej då!